channel. If you're new here, my name is Athena. So today's Tuesday and I'm starting a new vlog, but today's vlog is going to be a little bit different. I am filming a Swedish speaking vlog today. Ever since we moved to Sweden and I started posting my Sweden vlogs, I have received a few requests for me to film a video or a vlog in Swedish, and I have always wanted to post a Swedish speaking vlog. I actually filmed one a couple of months ago when we lived at Mike's parents' house. We went to like a spa and everything, but I never really posted it because I wasn't sure if anyone would watch it or if it would just be annoying to watch a vlog with a language you don't understand. But I have received a few requests, and like I said, I always wanted to post a Swedish speaking vlog, so that is what we're filming today. They will of course be subtitles. I haven't really figured out how to do the CC thing yet, or if I just need to put my own subtitles. I'm not sure, but I will figure it out. But from now on, I am going to speak Swedish. Så som sagt, idag ska jag filma på svenska. Jag har alltid velat filma en video på svenska, men jag har aldrig riktigt vetat ifall någon vill kolla på en video som är på svenska. Jag kan ju se i statistiken vart alla är ifrån, och det är mycket typ USA, England, Australien, mycket engelsktalande länder. Sen har jag Sverige som en pytteliten procent, men jag tänker alltid att det är säkert typ familj och vänner som kollar som är från Sverige. Men jag har ändå fått lite frågor om ifall jag kan filma på svenska, så det är det vi gör idag. Jag sitter och dricker min kaffe såklart. Jag har redan fixat mig. Jag brukar dricka kaffe samtidigt som jag fixar mig på morgonen, men idag var jag så trött när jag gick upp, så att jag kände verkligen att jag måste gå upp och fixa mig på en gång och få lite energi. Så ja, jag ska bara dricka upp min kaffe och sen ska jag gå till gymmet. Innan jag går till gymmet ska jag öppna mina nya AirPods. Jag har haft dem här i typ en månad oöppnade, för jag köpte först AirPods Pro och jag avskydde dem för att jag tyckte det var så jobbigt att inte höra vad som händer runt omkring mig, för de har ju den här lilla pluggen som man stoppar i örat. Så jag tyckte verkligen att det var jätteobehagligt att inte höra runt omkring mig helt enkelt. Så jag lämnade tillbaka dem och så bytte jag till den tredje generationen, de som liknar AirPods Pro, men de var värre än AirPods Pro för att de passade inte mina öron, de ramlade ut hela tiden och de var bara jättejobbiga. Så jag bytte till de gamla igen, och sen när jag verkligen känt så, jag vill inte öppna dem för jag tycker det är så tråkigt att inte ha de nya, för att man vet, man vill alltid ha det nyaste. Jag har haft de här typ 3 gånger, men de håller verkligen på att dö. De har ingen batteritid och jag kan inte prata i telefon med dem, ingenting, så att ja, nu öppnar vi väl helt enkelt det här paketet så att jag åtminstone har ett par fungerande hörlurar. Så det här är bara de, som sagt, de, jag vet inte vad det är, andra generationen eller något sånt. Jättetråkigt, för man vill ju som sagt ha det nya, men de passar i alla fall mina öron. Så nu har vi de här, och då kan jag faktiskt använda mitt gamla fodral, så det är ju positivt. Men ja, jag ska öppna de här, stoppa i dem öronen, och sen går vi till gymmet. Och efter gymmet så kom jag hem och tänkte göra en grön smoothie, men insåg att vi typ inte har någon mat hemma, så jag gick iväg och handlade lite. Inte jättemycket, för att vi är bara hemma. Idag är tisdag, sen onsdag, torsdag, och på torsdag åker vi faktiskt till Skåne och till Danmark. Vi ska till Köpenhamn. Jag är så taggad, för jag älskar Köpenhamn. Så jag vill inte handla för mycket eftersom att vi inte är hemma hela veckan, men jag köpte ändå lite så vi har de kommande dagarna, och så att jag kan göra en grön smoothie. Så jag ska visa vad jag köpte. Så som sagt, en liten minihandling blev det idag, men jag köpte selleri, kikärtor, krossade tomater. Älskar den här från Oatly, det är typ matlagningsgrädde fast icke kossa. Älskar den i alla fall. Mini tortillas, älskar också de här, Ovo vegetarian schnitzel, de är så goda. Jag köpte ett big pack av det, sen ekologisk babyspenat, citron, cocktailtomater, majs, spetskål, tomatsås,
Självklart köpte jag jordgubbar och blåbär, det köper jag alltid. En lime, lök och lite tomatpuré. Så inte jättemycket, men det räcker definitivt till mat i veckan innan vi åker till Skåne. Smoothie. Jag vet inte varför, men jag älskar att äta eller dricka någonting som är grönt efter jag har tränat. Makes no sense, men det känns bara bra. Så jag ska dricka min gröna smoothie. Jag ska svara på lite mail. Det känns som att jag alltid sitter här med mina videos och säger att jag ska svara på mail. Men det är för att jag alltid sitter här och svarar på mail. Känns det som i alla fall. Så det måste göras. Jag ska också göra lite andra YouTube-grejer. Och sen måste jag hoppa in i duschen så att jag kan ta av mig de här träningskläderna. För det är på tiden. Jag älskar att ha i mango i mina gröna smoothies. Det känns som att de flesta har det, men om ni inte har testat så är det definitivt ett tips. För det gör att den blir lite mer söt än det här gröna smaken med selleri och gurka och spenat och hela den biten. Men som sagt, jag ska svara på lite mejl. Du får se hur länge jag sitter här, men i alla fall tills jag svarar på mejlen från i helgen som jag inte har svarat på. Nu har jag fixat in mig lite, tagit en dusch och bytt kläder och nu ska jag äta lunch. Jag stoppade in en sån schnitzel i ugnen så den är precis klar och sen ska jag bara göra typ mini wraps av det. Superenkelt, supersmidigt. Jag har redan lite grönsaker skuret här. Jag gillar att ha det i kylen för då går det väldigt snabbt att laga mat sen. Så jag ska försöka flytta kameran lite så att ni ser vad jag gör. Ja, ni ser inte mig, men ni ser vad jag gör i alla fall. Så jag ska bara skära de här i små bitar. Sen har jag mina små minibröd här, två stycken. Ska först ta på lite spenat. Så någonting. Och sen lite grönsaker. Sen tar jag de här små bitarna. Så någonting. Och sen sist gillar jag att bara ta på någon sås. Det här är vitlökssås. Så här har vi då min lunch. Jag älskar att göra såna här wraps till lunch och till middag. Det är så snabbt och smidigt. Jag gjorde ett liknande recept i min förra video, i min What I Eat in a Day, fast då hade jag kikärtor. Så jag älskar att ha något typ av protein, sen grönsaker, någon sås och sen är det klart. Så himla snabbt och smidigt och så gott. Jag gjorde precis lite pannkakor till frukost. Vi har ganska mycket ägg som vi måste äta upp innan vi åker till Skåne över helgen. Så jag passade på att göra lite amerikanska pannkakor med jordgubbar, blåbär och florsocker. Så gott.
Idag är det faktiskt onsdag, så det är nästa dag. Jag filmade inte jättemycket mer igår, så jag tänker att jag gör det här till en 2-dagars vlogg istället. Jag har precis ätit pannkakor som ni kanske såg. De var så himla goda. Och nu ska jag städa, för att jag spelade in en TikTok samtidigt som jag filmade för YouTube. Och ja, alltid när jag försöker multitaska så stökar jag ner så mycket. Så jag måste städa köket, och jag tänker att jag faktiskt ska passa på att städa hela lägenheten, eftersom att vi ska iväg imorgon. Det är så skönt att komma hem till en nystädad lägenhet och inte komma hem till kaos. Så jag tänker att jag ska passa på att städa hela lägenheten medan jag ändå är igång. Sen kanske jag ska gå ut. Det är så fint väder ute. Man måste ju verkligen passa på att gå ut när det är sol i Sverige, eftersom att solen inte alltid skiner här. Så jag kanske ska gå ut och ta en liten promenad. Jag vet inte, jag har inte bestämt mig, men jag måste i alla fall städa först, och sen får vi se vad jag hittar på idag, helt enkelt. Jag ska ta bort alla kuddar och dammsuga i soffan. Det är lätt att glömma, men det måste göras ibland, för där hamnar det också smuts. Jag älskar våran dammsugare, för den har en sån liten grej man kan ta bort och sen dammsuga inuti. Jag tog med mig en kaffe och gick ut i solen. Det är så skönt ute. Jag har helt fel jacka på mig. Jag måste verkligen köpa en bättre jacka som jag kan ha på mig när jag går ut på mina promenader. Men jag sitter i alla fall här och njuter av värmen. Man måste verkligen passa på när solen är framme i Sverige, för det är inte alltid som den lyser. Men jag ska nu sitta här, njuta av min kaffe, lyssna på en podd, och sen ska jag nog gå runt vattnet här, för det är så himla fint. Och ja, jag vill bara passa på att vara ute medan det är fint väder. Jag har precis hällt upp lite kombucha. Så himla gott. Och jag har tagit bort sminket, gjort skincare, och nu ska jag göra en ansiktsmask, tänkte jag. Jag vet inte om jag ska göra, jag har två olika, det här är mina två favoriter. Så jag har en från The Body Shop, Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Älskar den här. Eller om jag bara ska göra en sheet mask. Which moist Soothing Tensile Sheet Mask. Lite svårt att uttala, men det här är också min favorit. Jag brukar faktiskt göra först den, sen den. Men, eller vet vad, jag ska faktiskt göra det. Så
Så jag ska först göra den här och sen ta en sheet mask. Men jag tänkte faktiskt avsluta videon här, för jag vill inte att den ska bli för lång. Jag vet ju som sagt inte om det är någon som ens vill kolla på den här videon, eftersom att den är på svenska. Men ni får jättegärna säga till ifall ni tyckte att det var kul med en video på svenska. Och ifall ni kanske hade velat att jag skulle spela in fler videos på svenska. Ni får också jättegärna säga till ifall ni kanske är svenskar eller förstår svenska. Kanske försöker lära er svenska. Skulle vara jätteintressant att veta ifall jag har några svensktalande tittare, eller om det faktiskt bara är min familj och mina vänner som jag sa spela in en video på svenska. Ja, det skulle i alla fall vara jättekul att veta vart ni är ifrån, eller om ni förstår språket. Jag ska göra klart min ansiktsmask nu och sen ska nog inte vi göra så mycket mer. Vi har ätit middag, tagit det lugnt, jag ska läsa min bok. Och sen går jag lägga mig, för imorgon åker vi som sagt till Skåne, som jag tror jag har nämnt säkert 10 gånger i den här videon. Så jag ska avsluta videon här nu så jag kan fokusera på min ansiktsmask. Glöm inte att prenumerera, kommentera och gilla. Jag är så van att säga mitt avslut på engelska så jag blir helt så, men gud vad är det man säger på svenska. Prenumerera, gilla och kommentera den här videon ifall ni tyckte om den. Så ses vi i min nästa video som förmodligen kommer vara på engelska. Tack för att ni kollat, hejdå!